Hej, varmt till episod 6 av 90GQ-serven. Och jag står här. Jag har varit inne nu i flera timmar faktiskt. Och jobbat på mitt hus. Och jag har inte gjort alls mycket faktiskt. Även fast jag varit inne i 3 timmar typ. Men jag klagar typ 2 på natten just nu. Så det är ju bra. Men som ni kan se så har jag lagt till den där. Och ja, det lägger till massor på huset helt klart. Jag vet inte, man ser inte det där fönstret lika bra nu. Vilket är lite sorgligt. Men det är okej. Det är okej. Det ser ändå väldigt coolt ut. Så denna gången var det mycket lättare att bygga den. För att istället för att typ... Ja, ni såg inte när jag byggde någon av dem, men jag gjorde det på ett mycket simplare sätt nu. Jag byggde den först i Creative i 3 olika delar. Ni kan se att det är liksom 1, 2, 3 delar. Så jag byggde alla de här 3 separata och så sen gjorde jag liksom varenda en separat. Och sen liksom byggde jag bara på. Så det var mycket, mycket lättare den gången. Så det var bra. Jag gjorde lite golv också. Inte mycket. Bara egentligen detta. Och jag har 3 workbenches här av någon anledning. Så ja. Jag vet inte riktigt hur jag kommer göra med kistorna. För att detta skulle vara det bästa stället att ha alla kistor, tror jag. Om vi går upp en till så blir det väldigt mycket fönster i vägen. Så nästa, ja... Vad säger man, våning kommer antagligen bli typ mer av en liksom dekorationsställe. Så här kommer jag liksom ha lite mer mysställe antar jag. Och om man tittar ut här så ser man den här propellen eller vind någonting. Jag har ingen aning verkligen. Jag har verkligen ingen aning. Jag förstår fortfarande inte vad det är. Här kan jag faktiskt fylla igen detta med en gång. Så ja, jag tycker om det. Jag tycker det är väldigt mysigt och det kommer bli väldigt mycket mysigare senare när vi får in alla dekorationer och sånt. Här uppe kommer jag liksom vilja ha lite blommor och små, kanske ett akvarium och sådana saker liksom. Så att göra det så mysigt som möjligt helt enkelt. Och ja, vi får se vad vi gör där uppe. Vi kanske har typ en shaman table och sådana saker där. Vi får se. Jag har fortfarande planer på att bygga fler hus. Jag har inte tänkt mer på det. Jag har... vi får se helt enkelt hur det går. Jag har inte riktigt tänkt någonting på det som jag precis sa. Men vi får se. Jag vet inte riktigt. För att i så fall, jag skulle kunna bygga mer hus mycket, mycket lättare om detta huset var vridet ett varv. Inte ett varv, utan kvartsvarv. Så att denna delen var ditåt istället. Då skulle det vara mycket lättare. För då skulle liksom huset varit platt, mer platt på den här sidan. Och inte stått ut så mycket. Och då skulle man kunna bygga en till som också går det hållet. Och en till och en till. Och det skulle sett mycket bättre ut och fungerat mycket bättre. Jag antar att vad man skulle kunna göra är att använda denna delen. Men jag vet inte, detta känns som mitt hem. Inte över denna kullen och hit bort. Vi skulle dock behöva ta ner hela den här kullen och typ antalen väldigt mycket här också. Men jag vet inte ens om jag får göra det på grund av allt annat som är liksom här omkring. Så ja, och nu kan vi liksom inte bygga om huset. Så det får bara stå där helt enkelt. Ja. Nu när jag faktiskt pratar om det så skulle det ha varit så mycket lättare att göra som jag precis sa. Inte göra det, men att faktiskt om huset var åt andra hållet. Men ja, vi får göra så att det funkar helt enkelt. Det är inte mycket att göra. Men vad jag vill göra nu, tror jag, är att börja faktiskt ta bort all den här sanden här och lägga dit dirt istället. För att jag tycker det ser mycket, mycket bättre ut med liksom gräs istället för sand. Så, för detta ser ganska konstigt ut. Det är så mycket sand och liksom det går upp på sidan. Liksom. Tänk er en sån brant kulle IRL av sand. Det ser lite konstigt ut, tycker jag.
Och sen är typ gravel och skräp här nere. Så att vi kommer antagligen ta bort det mesta sanden här i alla fall. Vi får se vad vi gör här borta. Vi kanske går typ hit ner. Jag vet inte riktigt. Vi får se. Jag kommer i alla fall börja jobba på detta. Lite smått. Så ja, glöm inte att gilla videon heller. Så ses vi om en stund. Okej. Jag har jobbat här lite grann nu. Och jag tror jag tycker om detta mycket, mycket mer än när det är bara sand typ. Det ser mycket, mycket mer typ hemma ut. Mycket mysigare. Jag vet inte riktigt. Inte mysigare riktigt, men det ser bättre ut. Vi kan gå upp här faktiskt och titta. Det har redan växt massor här borta. Typ allt det här var liksom sand. I hela vägen upp där var det sand. Så ja, vi ska se här hur det ser ut uppifrån. Sanna Nilsson vann också. vilket var faktiskt det jag trodde. Ja, tycker om det. Det var faktiskt det jag trodde. Sanna Nilsson. Jag älskar hennes låt. Jag tycker den var riktigt jävla bra. Allvarligt talat. Grejen är att jag tycker om all musik. Typ. Liksom. Allt ifrån Sanna Nilssons låt Undo till exempel. Till liksom dubstep. Och därifrån till viss annan musik som inte jag har någon liksom. Jag har ingen bra på tungan just nu som jag kan nämna. Men liksom i princip allt. Jag tycker om allt. Fast jag tycker till exempel Animals. Ni vet den låten. Den är liksom overplayed som in i bomben. Jag tycker inte om såna dropp. vilket vissa tycker är konstigt. Bara, hur kan du tycka om såna dropp? Och jag tycker inte om typ ja, typ tsunami, ni vet. Jag tycker inte om såna dropp. Jag tycker de ska vara med melodi istället. Istället för typ några konstiga boom-boom. Kan bra förklara den här. Ja, jag tycker om i princip all musik. Så ja, och jag tror faktiskt att vi har en stor chans att vinna Eurovision detta året. Som för 2 år sedan tror jag det var nu, va? Eller? Jag tror det var 2 år sedan som Loreen vann. 2012 var det, va? Det var det, va? Jo, det måste det varit. Det måste det varit. Ja, jo, det var det. Och sen var det You som var typ den. Ja, jag avskydde den låten med hela mitt hjärta. Tyckte den var så dålig. Jag förstod aldrig varför den gick vidare överhuvudtaget. Om Yu-Gi-Oh skulle vunnit förra året med Heartbreak Hotel, då skulle vi placeras mycket högre, tror jag i alla fall. Jag vet inte, jag bara babblar på just nu. Ja, detta kommer bli lite konstigt, för det är sånt stort stup här. Vad vi skulle kunna göra är att kanske göra någonting coolt här. Vi skulle kunna bygga upp allt detta, göra en stor vägg, alltså stenvägg. Och göra en liten grotta typ nästan. Inte speciellt hög grotta, men kanske upp hit. Grotta. Och så sen kanske ha någon sorts hus som går upp här. Jag vet inte riktigt. Planer. Tankar, menar jag. Inte planer. Först tänker man, sen planerar man. Och sen bygger man. Och ja, kan byta ut detta också. Byta ut allting. Allting ska vara gräs. Det är mycket finare än sand. Och sen behöver jag sand också. Eller ja, man behöver inte just nu. Men det är alltid bra att ha, såklart. Okej, jag tror jag vill börja inreda detta huset nu. Så ja, jag kommer börja jobba med det. Och ja, jag var vid Witchfarmen. Som vi som Shanky har grävt lite på. Jag kommer gräva mer, jag lovar. Jag var väldigt upptagen. Och sen är det liksom bara att liksom, om jag var där varje gång jag loggade in med typ allt jag behövde, så skulle jag lätt bara börja typ hugga. Men det är inte alltid självklart. Så då blir det liksom så här, man går runt här och bara, vad ska jag göra nu? Nu måste jag bygga huset. Och så blir det aldrig att faktiskt ta mig dit för att hugga. Så, eller gräva. Men ja, jag ska försöka ta mig dit någon gång. Någon gång i veckan och faktiskt börja gräva lite mer. Antagligen med Shanky också. Men ja, jag ska börja inreda detta nu. Så ja, kistor här uppe. Jag vet inte riktigt hur vi kommer göra det. Kanske, ja, vi får se helt enkelt. Jag kommer strax tillbaka. Så jag kommer typ tänka lite på hur vi kommer göra det. Så baby.
Okej, okay, så jag har ingen aning om vad som händer just nu. Men vad jag vet är att när jag spelar in så laggar jag mer än vad jag någonsin gjort förut. Jag vet inte varför, jag vet inte hur jag fixar det. Men det laggar väldigt mycket. Aj. Det är bara lag spikes i princip, och det är bara när jag spelar in. Annars så är jag uppe i liksom 500 fps ungefär. Ja du, det är inte lätt att spela när det är så här. Jag gjorde lite grann här uppe. Jag ska försöka. Alltså jag har försökt. Jag har startat om datorn flera gånger. Jag vet inte vad som händer. Jag vet inte, ja. Ja, hej där. Jädrar. Sluta lagga. Jag gjorde dessa. Vad heter det här? jag vet inte vad de heter. Typ trappor. Trappor, så heter de. Jag gjorde trappor. För att kunna komma upp då såklart. Och ja, jag vet inte riktigt hur vi ska göra här uppe. Jag fokuserar mest på kistorna just nu. Aj, lägg av. Vad är det som händer? Jag fokuserar mest på kistorna just nu. Ja, jag gjorde detta då. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra resten. Vi kanske har en till sån vägg här. Det blir ganska perfekt då liksom med detta. Aj. Men då blir det en liten gång här typ. Och jag vet inte riktigt om det är speciellt bra. Jag vet inte riktigt. Aj, men... Ja, det är väldigt svårt att spela just nu. Och jag vet inte om jag... Vänta, detta är inte tillräckligt. Det kommer vara så. Ja. Jag vet inte ens om jag kommer kunna göra klart den här episoden. För när det lägger så här så är alltså, ja, det är väldigt svårt att spela när det är så här. Och jag har typ ingen tid kvar att faktiskt spela in just nu. Alltså, snälla någon. Ja, jag har ingen aning om varför detta händer. Jag vet inte, jag kanske behöver avsluta den här videon här. Eller så... Ja, vi får se vad som händer helt enkelt. Aj, lägg av. Flaggar så mycket, jag förstår inte. Väldigt konstigt. Ja, okej. BRB antar jag. Jag kanske borde tillägga att det inte bara i på 90 GQ-servern eller någon viss server. Det är överallt i Minecraft. Så liksom, det jag vet inte vad det är för fel. Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Jag vet bara inte, okej? Okay? Det har aldrig varit så här förut. Så vi får se vad som händer, antar jag. Vi får försöka skaffa hjälp. Jag har ingen aning vad jag ska göra åt det här. Det är antagligen redan fixat och när denna videon går upp, så ni behöver nog inte... Aj. Ni behöver nog inte skriva någonting i kommentaren om det. Jag typ, gör det här. Skaffa det här programmet. Ja. Ni behöver inte göra det. Okej, bra. Hej. Så jag vill bara gå bort hit och visa lite... Vad som händer är som att jag inte typ kan bygga mer. Som att det laggar så jävla mycket. Eller jag kan ju bygga off camera, men det är väldigt svårt att visa det. Så jag kommer bara gå hit bort och titta. Och se hur långt kärn har kommit. För han har grävt lite grann. Så. Ja, och jag har inte grävt någonting typ. Jag borde gräva mer. Jag kommer nog gräva mer nu faktiskt. Nu är vad de skriver på Kick. Vänta. Jätteprofessionell video. Så. Okej. Okay. Aj. Lägg av. Här kan ni se vad Shanky har gjort. Och det där var inte alls lång tid faktiskt. Det var någon timme igår kanske. Jag vet inte exakt, men någonting sånt. Så väldigt snabbt. Okej, jag ska lägga in alla mina saker här. Och jag har studiedag också. Så jag spelar in detta samma dag. Vilket är varför jag inte har någon mer tid liksom.
För att, ja, denna vin ska ju upp när som helst. Och så sitter man här och kan typ inte spela in för att det laggar så mycket, för att någonting är fel, okej? Okay? Det är jättekonstigt. Ah, ja. Har jag någon spade här? Den spaden blir nog bra. Ja, denna vinen kommer absolut bli kortare än vanligt. Så, sorry för det. Wow, speed 2, haste 2. Är det 2 beacons nu? Ja, det är. Eller kanske var innan också. Jag vet inte. Aj. Sluta. Ah, ja. Så, vad händer nu? Ja, jag kommer antagligen gräva här lite grann nu. Oj då. Jag nös där. Här har vi 2. Jag vet inte om det bara klippte där, men ja, 1 får. Hej får. Aj, lag, får. Aj. Men jag kommer ta en gräva lite grann senare. Sorry för en kort video idag. Jag vet inte vad som är fel på det här. Aj, lägg av. Ja, som sagt, sorry för en kort video. Men... ni får gilla den ändå om ni vill ha mer. Och om ni tyckte om denna videon, även fast det var väldigt kort, alldeles för kort, så sorry för det. Jag kommer nog inte timelapsa mer av detta, för det tar en väldigt massa tid att timelapsa det. Jag måste typ ta hit en massa datorer och koppla in mikrofoner och ja, hålla på. Och det är svårt, okej? Okay? Så jag kommer nog inte göra det mer. Kanske om jag känner typ har en väldigt massa fritid och kan typ göra klart hela hålet på en och samma gång. Men annars kommer jag inte göra det, typ lite som små grävning. Då är det typ ingen idé att göra det, tycker jag. Men ja, om ni tyckte om videon, gillar videon, det hjälper massor. Så ses vi i nästa video. Hej då!